Hej och välkomna! Nu är vi på vår tredje gård i Grevlunda och plockar äpple för fullt. Det blir väldigt mycket traktorkörning. Sen är det tur att jag gillar att köra traktor. Ja, men idag är vi ju i Grevlunda och plockar frukt. Och det är ju en av de här 3 gårdarna vi har, som vi inte har varit på tidigare. Här på gården har vi ju haft fruktodling sedan 2016. Det var faktiskt pappas idé. Han var på en fruktföreläsning för några år sedan och fick lite blodad tand. Så 2016 planterade han 7 hektar cirka. Och nu för ett par år sedan så planterar vi detta vi plockar i nu. Och här är 5 hektar. Det vi odlar frukt för är ju för konsumtionsfrukt. Och den frukten som inte uppfyller kraven för konsumtionsfrukt, det blir industrifrukt och blir must och mos. Idag är det ju faktiskt idealiska förhållanden att plocka äpplen. Ja, det har varit den stressigaste morgonen hittills. Det har det. Ja, men flytta dem, sen kom ni med ett tåg, sen kom de nu. Ja. Men det ska nog gå. Det löser sig. Vi ska upp till 100 lådor idag. Ja. Så målet idag tänker jag att vi kommer komma upp i 100 bingar. Och det är ju 37 000 kilo ungefär som kommer att plockas för hand idag. Och då ska man inte glömma att varje äpple granskas, färg, form, storlek, skador. Och det beslutet ska man ta ungefär samtidigt som man har tagit tag i äpplet innan man lägger det i lådan. Det är väldigt imponerande. Och vi ska väl upp i 2500 bingar här innan säsongen är slut. Och jag tror vi har 1000 kvar ungefär. Hej, välkommen! Tack så mycket! Mitt i äppelplockningen. Ja, tack ska du ha. Tack. Härligt väder ni bjuder på här nere. Jag vet ju hur upptagna ni är nu av äppelplockningen, va? Så jag tänkte istället för att ta dig ut till fältet så tog jag plantorna till dig här. Ja, det var klokt. Ja, men när man går in i fält så ser man ju den här skillnaden i storlek ju. Och då tänker man ju att de är väldigt ynkliga. Men de har ju faktiskt nästan lika många blad. Alltså här är ju 4 blad och 5 på väg. Och här på den större plantan som har en kraftig fin rot också. Här är också 1, 2, 3, 4, 5 blad, 6:e på väg. Va? Så att bladen är där. Hur pass tidigt eller sent ska man tillväxtreglera? Ja, alltså man brukar säga så här, optimal tidpunkt för en Carex-behandling är 4 till 6 blad. Och då kör man en normaldos på 0,7 liter Carex. Man kan köra senare också, 7-8 blad, men då får man kompensera med lite högre dos. Ja. Då är det ju rätt så aktuellt nu. Precis, ja. Sen kan man ju tycka en del, ja men mina plantor är så små så det är väl inte lönt att tillväxtreglera. Men vi får ju ska vi säga, tillväxtregleringen gör att vi får en starkare tillväxt ner i rotsystemet. Alltså vi får en kraftigare rot och det behöver vi för övervintringen. Så även om plantorna är små nu så har vi ju kunnat se att vi har en positiv effekt från en tillväxtreglering på hösten. Så även på små plantor. Ja, precis. Storleken där spelar egentligen ingen roll om det är 5 stora blad eller 5 små. Så det man ska hålla isär här liksom att tillväxtreglering på hösten det är mer för övervintringen och tillväxtregleringen på våren det är liksom för att ändra arkitekturen på plantan och få med sidoskotten upp och jämnare mognad. Men då är det, oavsett om man kör en behandling nu med Carex så har man ändå de här 0,6-0,7 på våren? Ja, man får köra max 1,4. Okay. Så kör du 0,7 nu så har du 0,7. Ja, och för då kan du exempelvis blanda Carex med arkitekt. Ja, okay. Och då får man en ännu kraftigare tillväxtreglering. Vi hade ju någon demo hos er granne som fick jättefina effekter där. Så då har man ju kvar utav Carex. Ja, precis. Är det inte den 888? 888, ja. Nej, det är innan vi går in i vinter ska du ha 8 blad, 8 millimeter rothalsen och 8 centimeter lång rot.
Du kan läxan. Bra. Jo, den är ju viktig. Ja. Men tänk nu på när ni kör. Alltså det var ju väldigt mycket dagg nu när jag var där. Så kör i eftermiddag. Sen, så att det ska helst vara torra blad du ska köra på. Vi har 5 ekipage, varav 3 är en plockmaskin som kallas för pluck och track. Och där är det 4 personer som jobbar på en maskin. Och då står man på upphöjda platåer och plockar allting i topparna. Och sen går det 2 personer nere och plockar all frukt nerifrån och så högt upp de når. Och det är maskiner som vi har investerat i sen vi blev fruktodlare, för vi tycker att det passar alla. Killar, tjejer, unga, gamla. Och det sliter mindre på kroppen än att gå med den här tunga plockpåsen av axlarna. Det ska ju tilläggas att gängen här, eller maskinerna, plockar mellan 15 och 20 lådor per dag. Plus ett par industrilådor, beroende på vilken sort. Så det är verkligen effektiviserat plockningsarbetet. Jag får ju då en uppgift att samla ihop alla de här lådorna som maskinen släpper efter raden, och det blir mycket in och ut i traktorn och hämta hem lådorna, och just nu så har vi nästan 40 lådor som vi har plockat här under förmiddagen, så det blir väldigt mycket traktorkörning. Sen är det tur att jag gillar att köra traktor, men det gäller att hålla koll på var folket är, var de är, vem ska ha lådor, vem ska inte ha lådor, vem ska tömma industri. Men det är jäkligt kul. Den lådan gick ju sönder, så det var ju tur jag inte fick spik i traktordäcken, så att jag såg det. Nu är det blött. När jag har samlat ihop lådorna så ställer jag dem i stuvar om trä, och sen kommer ett åkeri här och hämtar upp dem och kör ner dem till Äppelriket i Kivik. Vi har väl cirka 7 kilometer ner till packeriet. Lastbilschaufförerna lastar in alla lådorna i ett kylrum, och sedan så tar personalen på Äppelriket hand om äpplena in till respektive kyl. Efterhand som äpplena säljs så tas varje parti fram och sorteras ännu en gång. Och sen, beroende på vilken kund det är, så packas det i olika lådor eller med olika lav. Så att vi vet aldrig riktigt var våra äpplen hamnar. Tack så mycket för att ni har följt oss under den här säsongen. Från att vi plockade säsongens första gurka till att vi nu är inne på årets sista äppelplockardagar. Det har varit jätteroligt att få vara med. Och väldigt trevligt att få lära sig massa om nya produkter, testa nya saker i fält, men också få dela med av vår vardag i vår verksamhet. Tack så mycket! Tack så mycket! Vi ses i gårdsbutiken.